Nej, men, alltså vad jag tror på det är sanningen, va? Att man måste vara absolut ärlig mot varandra, uppriktigt, fattar du? Målarskolor och psykologer är det värsta jag vet! Du, vad man än ser sig omkring här, alltså, tog mig fan bara det här jävla färdigskolade jävla djupskallartig målare! Håll käften! Det är så förbannat intellektualiserat. Du, vet vad människorna runt omkring oss är? Vet du vad de är? Jack! Ja. De är idioter! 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 Du, blir av nu. Men ner nu, annars blir vi utslängda. Du, det skiter jag i. Ja, men jag skiter inte i det. Du, den enda riktiga målaren i den här lokalen, det är jag. Håll käften på jävla då! Gå ner nu. Alla andra är idioter. Gå ner nu, för fan. Det är jävligt som kan slänga ut den här, fan. Ja, du vet att det finns en brud som heter Sonja som jag kan inte få den över skallen bara. Vadå? Ja, jag träffade henne förut i somras och hon har en farsa, va, som sen tar vi järnbäng genom Ryssland och Turkiet, Afghanistan, Indien. Ja, men det är ingen idé, Johnny. Du måste göra den här grejen själv. Du är inte klok. Idioter! Tack. Bara så att jag kan inte glömma henne. Jag är ledsen. Det går bara inte. Fattar du? Jag kan inte glömma henne. Vad ska du göra? Du, var ska du gå? Tycker jag du ska ta och skita i. Ta och leva rätt på den där jävla Sonja istället. Men Gerd, vad fan, du!